Viktor Spångberg, VSK Band är klara för semifinal. Vinst mot Sandviken idag, 11-4. Vad säger du om dagens kvartsfinal? Så det är första. Vi gör inte riktigt rätt saker. Inte riktigt påkopplade. Sandviken kommer ut bra. Men vi var inte riktigt nöjda i paus. Sen tycker jag att vi växlar upp i andra och vinner i andra halvlek med 8-1. Så det är ju fina siffror. Mm. Vad är det ni gör bra där andra? Nej, men att alla är med och kör. Vi är ju som bäst då. Och vi får, de får jobba hårt liksom. Och man ser att de blir trötta ganska snabbt. Och det, vi får utdelning också ganska snabbt. Så nej, men en fin andra halvlek och en fin matchserie att ta med sig liksom längre fram. Mm. Ja, det blir 3-0 i matchen mot antagonisten Sandviken. Vad säger du om det att vinna 3 raka matcher? Skönt att vi... Vi sa det här innan att vi drog igång i tisdags och så har vi vunnit 3 matcher på 5 dagar. Så det är riktigt skönt och starkt att vi löser det och gör det med besked idag också i andra halvlek. Andra halvlek här då, åker runt och gör massa mål framåt. Du sjöng med lite sånger också, eller hur var det? Ja, men det är fint i andra halvlek liksom, när fantastisk stämning här inne och ja, men det är jävligt härligt att spela här. Och det är bara att hoppas att vi kan har det här trycket eller ännu bättre på lördag då, när vi drar igång semin sen. Mm. En veckas vila innan semifinalserien drar igång. Vad kommer ni göra här under veckan? Njuta lite ikväll, vila söndag måndag. Sen är det fullt fokus på semin och träna hårt och liksom, ja, men ladda på. Och känslan är bra att vi ska komma in med mycket energi om en vecka. Emil Lillén, det blir 11-4 i den här kvartsfinalen, avgörande, vinner 3-0 i matchen mot Sandviken. Vad säger du om matchen idag? Jo, men jag tycker vi har en liten travande första halvlek, men bestämmer oss i halvtid att ta ytterligare kliv och gå ut och ta tag i matchen, vilket vi gör. Och ja, det slutar ju väl med 11-4 på tavlan, så vi är nöjda. 3-3 i halvtid, så blir det 11-4 till slut. Vad säger du om er andra halvlek? Ja, men den är ju bättre. Vi har ju bättre fart på benen. Bollen går ju snabbare mellan oss. Och vi är med mer rejäla både i vårt egna straffområde och även i offensivt straffområde. Mm. De här 3 matcherna då, ni vinner 3-0 i bästa av 5. Vad är det som ni gör bättre än Sandviken över de här 3 matcherna? Dels så, vi spelar ju på fler personer, vilket blir jobbigt för dem. De spelar på 3-4 personer som blir slitna, så de orkar inte köra i 90 minuter. Utan vi, ja, det gör ju att vi kan mata. Ja, det gör ju att vi blir tunga att möta i 90 minuter, och man märker ju i de flesta matcherna att sista kvarten så är de slut och vi drar ofta iväg. Så det är väl det som är den stora skillnaden, tycker jag. Att vara semifinalklar redan nu, det är en vecka kvar till semifinalserien börjar. Hur skönt är det? Jätteskönt där. Det är ju intensivt, man spelar ju varannan dag, så kroppen blir lite sliten. Så det ska bli fint vilat på dagar och sen få till ett par träningar. Då det inte blir så mycket träning mellan matcherna. Så det är fint, men ja. Andra kvartsfinalserien är Bollnäs Edsbyn. Det står 1-1 där, kliver in ikväll i andra matchen där. Vilka vill man möta, eller spelar det ingen roll? För mig så spelar det ingen roll. Gör det inte. Det är ju Hälsingland båda, ungefär lika långt. Jag tycker att de är ungefär jämnbörda. Så ja, vi får se. Vi får möta det bästa laget, brukar det bli. Ja, Micke Karlsson, 3-0 matchen blir mot Sandviken. Matchen idag, vad säger du om den? Ja, men det var ju, de hade väl inget att förlora idag, utan de gasade på från start. Och jag tyckte väl att vi var lite svårstartade sådär. Men jag tyckte att det var en bra match för oss att få under bältet så här inför fortsättning. Att, vi fick kriga på lite i första halvlek och göra våra saker konsekvenser där. Så i andra halvlek tyckte jag vi kunde spela ut på ett bättre sätt. Och, ja, men då får vi klarare mållägen och vi kan glida ifrån målmässigt och vinna, vilket var riktigt skönt. Mm. Ja, ni känner sig inte helt nöjda där, som du säger, med första halvlek. Vad är det ni ändrar till andra halvlek där det börjar flytta på, som du säger? Nej, men kanske göra mer lite av de sakerna vi har bestämt innan, liksom att vi är lite hårdare på vart bollen ska i nästa skede, så att säga. Så alla vet vad vi ska åka och så. Vi åker lite mer skridskor och passar lite bollen lite mer, så det
det känns bra inför fortsättningen att vi fick den här, ja, man kan kalla det en liten lärdom, att vi är som bäst när vi gasar på och vi kör på fullt ut. Mm. Att vinna mot Sandviken med 3-0 i en kvartsfinalserie, vad säger du om det? Nej, men det är bra gjort naturligtvis. Vi har spelat 3 matcher på 5 dagar här nu och vunnit i 3 raka, så det blir bra för oss. Kan vi vila här nu imorgon söndag och sen kan vi börja träna under veckan och sikta in oss på lördag klockan 17. Att få den här veckans vila nu då, vad kan det ge laget? Nej, men det blir, man hinner ju inte träna så mycket mellan de här serierna liksom, utan nu kan vi gå ut och spela igång oss och vässa ytterligare på vissa saker vi vill och fasta situationer och allting sånt där. Så det kommer göra oss gott, tror jag. Tack så mycket och grattis. Tack.